Välkomna då till den här sjunde delen av modul nummer 3. Vi gjorde i förra exemplet ett formulär för registrering med hjälp av Visual Studio. Nu tänker jag att vi ska ta och göra precis samma sak fast istället göra det i Expression Blend istället. Om ni är så att ni inte redan har installerat Expression Blend nummer 2 så är det dags att göra det nu. Använd ert konto för att komma åt MSDNAA och i MSDNAA-listan så kan man där hitta Expression Blend 2. Se till att ladda hem och installera Expression Blend och om ni har gjort det så fortsätter vi direkt. Och om ni inte ännu har installerat Expression Blend 2 så tar vi och pausar och fortsätter när allting är färdiginstallerat och klart. Vi tar nu och startar igång Expression Blend. Expression Blend ser ut på det där sättet. För att skapa oss ett nytt projekt i Expression Blend så går vi till File, New Project, väljer Silverlight 2 Application och ger den ett namn, låt oss säga 7 Blend Stil. Trycker på OK-knappen. Vi har nu skapat oss ett första projekt i Expression Blend och det vi ska göra är precis samma sak som vi gjorde i det förra exemplet, men den här gången ska vi då se till att göra det istället i Expression Blend så får vi se vad som är bäst. Det första vi ska göra är att skapa oss vår grid layout. Antingen kan vi ta och använda oss av Expression Blends variant av att skapa oss grids. Jag gör på det andra sättet. Jag klickar på XAML-fliken här uppe för att se den XAML-kod som finns till det här. Här har jag nämligen en grid redan och det som saknas i den här griden är väl själva kolumnerna och de råkar ligga i min urklippsbuffert av en händelse. Så där. Här har vi alla rader och kolumner som vi hade i förra exemplet. Jag skulle kunna gjort det här som sagt i Expression Blend också, men eftersom det låg så fint i min copybuffert så använde jag det. Om vi hoppar tillbaka till designbiten så ser vi nu att vi har den här utseendet som vi ville ha. Vi ska nu ta och lägga till textboxar och vi ska lägga till textblock i det här. Vi kan då göra det här på ett smidigt sätt. Vi ser till att layout root är markerad, det vill säga vårt grid. Och för att lägga till textboxar så markerar vi, eller förlåt, för att lägga till textblock, om vi börjar där, så ser vi till att vi markerar textblock, eller står över den i alla fall. Och dubbelklickar 3 gånger. Och då har vi lagt till 3 stycken textblock. Som vi kommer ihåg så skulle vi dessutom ha 3 stycken knappar också. Vi skulle ha dessutom 3 stycken textboxar. För att lägga 3 textboxar så tar jag och väljer textboxar där. Dubbelklicka 3 gånger för att lägga till det. Vidare så vill vi ha en stack panel. Här finns de olika layoutvarianterna. Jag väljer stack panel och dubbelklicka på den. Och vi ser att det läggs till i mitt projekt här. Jag vill ha dessutom 3 stycken buttons i mitt projekt så jag ställer mig över buttons och dubbelklickar 3 gånger. Nu har jag fått 3 buttons men dessa buttons ska ju tillhöra stack panel eller rättare sagt min stack panel innehåller 3 stycken buttons. Så det jag gör är att jag markerar de här 3 stycken buttons, trycker och håller i dem och släpper dem på min stack panel. Som vi ser så får vi då en sån här utfällbar historia och i den här utfällbara historien ligger det 3 stycken buttons. På det smidiga sättet har vi nu lagt till de sakerna vi behöver här. Vi kan titta på XAML-filen. Så ser vi att vi har skapat oss textblock och textboxar och så vidare.
Vi kan dessvärre dessutom se att de har fått en horizontal alignment och en vertical alignment på sig. Dessutom har text wrapping blivit satt på de här. Nu råkar det vara så att jag önskar inte att de här properties ska bli satta på de här textboxarna. Sådana saker vill jag göra själv. Och det är inga problem att fixa till det där. För att ta bort alla de propertieserna som har blivit satta på både textblocken och textboxarna, så trycker jag på den första i listan och håller in i shift och trycker på den sista i listan. På det sättet markerar jag alla de här. Och därefter så trycker jag på Properties-tabben här borta till höger i programmet. Första gången man trycker på Properties-tabben tar det ett litet ögonblick för Properties-tabben att vakna till liv, men där kom den. Det jag vill göra nu är att jag vill ta bort de här sakerna som vi såg, horizontal alignment och sådana här saker. För att ta bort de här sakerna så kan vi då leta i den här listan. Vi ser till exempel att vi under layout hittar horizontal alignment. Vi ser dessutom att det finns en vit prick där. Under vertical alignment har vi också den vita pricken. Detta innebär att de här propertiesarna har blivit satta i XAML-filen. Om någon property för något har blivit ändrat i XAML-filen, så ser man att det kommer att dyka upp en vit ruta där. Exempelvis där. Nu vill jag ta bort alla horizontal alignments ifrån alla de här sex markerade sakerna. Så det jag gör är att jag klickar på den vita punkten och säger reset. Jag klickar på vertical alignment och säger reset. Och det som nu har hänt är att vi har tagit bort alla vertical alignments och alla horizontal alignments ifrån de här sex stycken markerade blocken. Som vi kanske kommer ihåg så hade den även ändrat på text wrapping. Och antingen, nu ska vi titta på en ny grej nämligen. Antingen så kan man då leta i den här listan för att hitta var någonstans text wrapping finns. Eller så kan vi göra på det här sättet. Ovanför brushes i det här fallet står det en liten sökruta. I den sökrutan kan du söka på saker och de kommer bara att ge som svar de sakerna som kan tillämpas på de här markerade objekterna. Så om jag skriver till exempel text wrapping i den här, så ser vi att jag har fått upp allting som har med text wrapping att göra på alla ställen jag kan ändra text wrapping. Här till exempel är den satt till wrap och den väljer jag att resetta. Om vi tittar på XAML-filen nu då, så ser vi att vi har alla våra textblock och textboxar kvar. Skillnaden är att alla de här alignments och så vidare har blivit bortsopade ur det här. Jag kan klicka på krysset där för att ta bort vår förra sökning. Som vi såg så hade den även satt en margin på stack panel. Antingen kan jag sudda det där eller, som vi ska göra just nu, vi använder expression blend till det. Jag trycker på stack panel och söker på marg in och här ser vi att den har lagt till lite margins på stack panel. Så det jag gör är att jag ändrar dem till nollor och så tittar vi i XAML-filen och ser att nu har vi då tagit bort de marginalerna som den hade satt på stack panel. Nu har vi då rensat bort det mesta av det, så vi är nästan färdiga att börja att layouta det vi vill ha på den här sidan. Vi ska ju ha lite textblock och lite textboxar. Om vi markerar ett textblock till att börja med, så ser vi vilken rad och kolumn som den hade tänkt att det där skulle landa i. Första kan landa i rad 0, kolumn 0. Men sen så ska vi ju ha nästa textblock på rad nummer 1. Om vi tittar här när jag trycker på tab, så ser vi att textblocket flyger ner där. Det tredje textblocket ska vara på rad nummer 2. Och på det sättet då så har vi fått textblockerna att hamna ungefär där vi vill ha dem. Textboxarna, det vill säga där man skriver in, ska finnas i kolumn nummer 1 för den första. Och vi ser att den flyttades dit.
textbox nummer 2 ska vara i kolumn nummer 1 också. Och rad nummer 1 dessutom. Och den tredje ska vara på rad nummer 2 och kolumn nummer 1. Och på det sättet då så har vi då flyttat runt de här på det sättet som vi önskar. För att fortsätta på samma tema, våran stack panel ska ju finnas i ytan här nere. Så det vi gör är att vi klickar på stack panel och säger att stack panel ska vara på rad nummer 3 och i kolumn nummer 1. Och på det sättet då så kan vi då grafiskt flytta alla objekterna. Vi bara dubbelklickar på dem här borta i menyn för att lägga till dem. Och sen så klickar vi på dem och ändrar alla de properties som vi vill ändra på dem. Första textblocket här uppe. Där vill jag ju att det ska stå förnamn på det här textblocket. Så det jag gör är att jag hittar textblocket. Jag klickar på den där. Och sen undrar man var någonstans skriver man namnet på den. Och det man kan göra är naturligtvis att skriva och söka efter text. Och vi ser att det där dyker upp direkt. Vi skriver in förnamn. Och på nästa textblock ska det stå efternamn. Och i det tredje textblocket vill vi att det står ålder. På våra knappar ska det inte stå button, utan det vi vill ska stå på knapparna är spara och så vidare. På botten så heter det ju content och det vi ska ha på den första är spara. Andra knappen ska lyda nästa. Och tredje knappen ska det stå ta bort på. Och vi ser att samtidigt som vi ändrar så sätter vi properties i XAML-filen och det ändras här också. Vi ser att knapparna är på fel LED, det vill säga min stack panel har inte orienterat dem riktigt, så jag klickar på min stack panel och väljer orientation och ändrar vertical till horizontal och vi ser att knapparna kommer i rätt ordning på det sättet. Mina textboxar står det textbox på, det vill jag inte. Jag vill ta bort den här texten så jag markerar mina tre textboxar. Söker efter ordet text. Hittar text och suddar bort den där texten och vi ser att vi har fått bort allt som jag önskade där. Det här verkar vara dags att provköra för första gången så vi trycker in F5 i Expression Blend och vi får upp hur det ser ut just nu. Lämnar lite att önska än så länge och det är det vi ska göra nu. Så vi hoppar tillbaka till Expression Blend igen. Till att börja med textblocken vill jag ha lite annat typsnitt på. Så jag markerar mina tre stycken textblock. Och under text hittar jag lite information som i det här fallet kan vara bra. Till exempel vill jag använda mig av typsnittet Verdana. Så vi letar fram Verdana i den här listan. Och trycker på OK. Storleken på det där vill jag ha satt till 16. Den ska vara fetstil så vi trycker in bold-knappen. Och sen så vill jag ha lite marginaler på den där också. Jag söker på marginaler och skriver in femmor som marginal. Så, nu har vi fixat till textblocken. Dags för textboxarna. Textboxarna ska även de ha lite marginal. Och på textboxarna så vill jag även på dem byta typsnitt. Vi kör vidare på vår Verdana. Storleken på den där fungerar bra med 14. Även de vill jag ha satt i fetstil. Sen kommer vi till färgerna. För att sätta till exempel background color på den här så kan vi naturligtvis söka på background color.
och skriva in hexkoden för background color. Observera nu att vi kan inte skriva in namnet på färgen i Expression Blend, utan vi måste skriva in koden. Och för er som tycker att det ser ut att vara många siffror, så beror det sig på att de första två är dedikerade till hur mycket svärta som det ska finnas. Vi har ju vårt RGB, men dess första är alfa, det vill säga hur mycket tryck vill vi ha. FF betyder fullt blås, så vi skriver in FF och sen så kommer vi till färgen. 0008 FF är den blåa färgen som jag söker. Det var bakgrundsfärgen det. Förlåt, det skulle vara förgrundsfärg. Jag kopierade det där och så söker vi foreground color istället. Förgrundsfärgen ska det vara den där blåa färgen. Och bakgrundsfärgen, det vill säga den färgen som vi har på formuläret när vi inte har skrivit in den. Den förgrundsfärgen ska ha full svarta och sen så heter färgen F9 F5 7D. Det blir den här wheat-färgen. Så. Efter det så vill vi göra någonting åt knapparna. Så vi markerar våra tre knappar. Även knapparna vill vi ha lite typsnitt på. Så vi väljer våran gamla hedliga Verdana. Typsnittstorlek 11 blir bra. De ska vara 75 breda. Och så vill vi ha lite marginal på dem också. Marginalen skriver vi in där. Och sen så ska bredden på de här vara 75 pixlar breda. Dags att titta hur det där ser ut. Jag trycker på F5. Och där vi skaffat oss en ganska bra bild över hur det kan bli. Men det kan ju fortfarande bli bättre. Till exempel tycker jag att raderna ser lite otrevligt höga ut. För att ändra radernas höjd så är det ju en del av gridden. Vi kan även här göra det här i XAML. Om vi till exempel går in i XAML-filen, ställer musen någonstans över där det står Row Definition. Så kan vi under Properties ändra höjden till Auto på det där. Förlåt, vi ska in i Split View. Och i Split View kan vi göra det där. Vi promenerar upp till vår Row Definition. Och ser att höjden är satt på den här Row Definition till Star. Det vi vill göra är naturligtvis att sätta höjden där till Auto. Så går vi och markerar nästa Row Definition och säger höjden till Auto. Och det gör vi för allihopa. Samtidigt som jag sätter muspekaren över något objekt i XAML-koden markeras då motsvarande objekt i designläget. Och vi trycker F5 och ser hur det där ser ut. Det ser ut ungefär precis som det vi tillverkade i Visual Studio alldeles nyss. Och det som vi vill åt i det här fallet var ju två stycken olika sätt att visa hur man kan göra layout på. Så, det vi har tittat på idag då, det har varit att vi har tittat på dels hur vi kan hantera händelser i Silverlight. Vi tittade på den vanliga klickmetoden och hur man gör det med löst av så kallade managed events. Managed events är vi ju så att säga tvungna att använda när vi ska kunna fånga upp till exempel ett klick ifrån något som inte är just en knapp då. Och sen det sista vi gjorde nu var att vi tittade lite grann på hur Expression Blend fungerar och gjorde lite enkla försök för den där. I vanlig ordning så lär ni er tämligen lite på att titta när jag håller på och grejar och ni lär er tämligen mycket på att sitta och göra själva. Så det ni bör göra nu är att sätta er och göra någonting åt det hållet som jag har gjort idag och var absolut inte blyga för att bygga vidare på det som jag har börjat på. Tack så mycket för mig.